Trio måste vi ha. Det är en kort eller lång film. Tissarna rör sig. Och det är bara fulla ungdomar som använder dem just nu. Ja, vi ser ju. De sticker upp på mig. Risken är väldigt stor att de kommer upp en fullis i dem. Ut och sitter med en fullis. Tack och lov var den tom. Två turer upp och ner i vardera blir det. Om det tillåter sånt så. Finska fyllorna som har stått där länge. De pratar med allt och alla på finska så att de är lite obehagliga på så sätt. Den där som håller på att gå fram till folket innan pratar så att brorna som Cinderella och inga sensorer i dörrarna som bara får igenom det var någonting emellan. Jag tror att undviker däck 2. Så vi kör däck 3 istället. Det är för vår egen säkerhet vi har gjort. De är där nere när de har fullisar på finska eller ryska fullisar är det. Ryska, det tycker jag absolut inte om dem. De skriker var i vitt och sådär i finska, vissa av dem. Går inte, det som jag gör nu, går det inte att trycka upp nu på en gång, det vet jag inte någon som har kallat på gissen där nere. Ren säkerhetsåtgärd. Svårt eller trean, det får bli så. Nej! Hej! Hej Sara, ut där. Har det varit dumt att göra, kanske jag får en som... Det här är nog ny. Byt upp. Försöker så gott jag kan ta en film på den här. Det är som bra med sådana coola hit som här. Vi hör att det är massa fullisar nere på två nu. Det är vackert med det här. Tjejer dessutom. De är inte de farligaste med ryssarna när man är fulla. Större sakerna som kan vara farliga. Ser man kameran blir de säkert tokig. Killarna som inte skriker i gatan. Har de inte vakter på båtarna? Det funderar jag på. För ingen av dem åker ju fast. De verkar ju förhärliga. Vad fan är fyllecellen här? Finns det bara en också? Sitter det en gubbe i? En gubbe som inte kunde gå. Jättemycket på båten som inte kunde gå.
Plötsligt på en tisdag, det är för jävligt. Igen. Flört med elva något, han gav lite jävelskap, han dricker på isen. Vad vill vi inte ha? Den där slåbladsknappen är för att den glappar så mycket. Ja, naturligtvis. Bra, glashissen kom för dem. Det var glashissen, räddningen för mig. Tror inte ni heller att det vill åka ner till fulla folk som kan förstöra hela filmen och gå och hoppa och dansa och grejer? Varken Adde eller Valle eller någon borta i USA hade gjort det. Ja, tack att du lät mig klara det. Så ser jag om vi klarar det här då. Hittills var det ungdomar som har lyckats förstört. Nu är det en gubbe eller en tant. För att det är lika känsligt irriterande. Det känns som en busåker bara för jävla, men det gör de inte. De ska väl upp. Den här dör knappt. Det är jävla slö som man måste slå på när man ska reagera. Kan jag bjuda in här kommer ungdomar eller något annat. Tanter kanske. Sen sover väl. That's it. Hoppas ni gillar den. Det finns en äldre bättre video med TX9. Eller ja, här där har inte så mycket folk. Här har in folk. Det är det bästa jag kan åstadkomma på den här resan. That's it.